att vi gästas av 24-årig Jakob Vastamäki som gör ett minst sagt annorlunda examensarbete. Han har nämligen köpt 1000 trisslotter för 30 000 kronor för att testa den statliga lyckan. Ja, eller också har du hittat på ett sätt att få lotterna avdragsgilla i deklarationen. Det har jag inte gjort. Egna skattade pengar har jag köpt med mig. Men vinsten då? Vad sa du? Men vinsten, vad gör du av dem då? Ja, de tar jag i egen ficka. Men jag har ju även skrapat med mina följare och även vissa då andra personer. Då har vi delat på vinsten. Har du blivit lycklig då? Ja, faktiskt inte. Jag har blivit ganska olycklig. Den statliga lyckan fungerar ju inte än så länge. Jag har ju vunnit 20 590 kronor av de här 30 000 satsade. Och jag har fyra lotter kvar nu. Är det de sista? Det är de fyra sista. Fyra sista. Och vi ska skrapa här, tre stycken. Du var här den senaste 15 mars va? Exakt. Ska du spara en? Ja. Evigt skrapande. Vilken ska du spara? Ja, det, vi ska välja. Vi ska komma överens här nu snabbt. Ska jag spara den? Ja. Vad säger spara du? Den? Okay. Ska jag skrapa de här tre? Ja, gör det. Du har fyra lotter på dig. Alltså jag är så glad att jag har kommit hit för att jag har skrapat överallt. Och jag tänker så här, det här kan bli ett historiskt tv-ögonblick. För det är någon, aldrig har ju någon skrapat en trisslott och inte vunnit någon förut här. Så det kan ju ske nej, nu. Nej, det är precis sant. Ja. Det kan hända nu. Du det kan hända. Historisk tv, någon skrapar en trissl. Din idé är ju ändå att notera graden av lycka vid olika tillfällen vid skrapning. Ja, men också visa på lite att går att vinna på de här papperslapparna som staten säljer. Och det som är bekymmersamt är att jag vill ju prata med staten också om de här frågorna. Varför äger staten ett spelbolag till exempel och genererar pengar i statskassan? Men de vill inte svara på mina frågor och det är ytterst dystert tycker jag. Ja. Och här har vi då ingen vinst. Nej, nu får du en till chans på det. Ja. Mm. Okay. Men vad tror du själv? Svaret är ju enkelt. Staten får in pengar. Ja, jag vet. Mm. Men är det bra? Ja, det, är, och om, det får du fråga dem om. Ja, men de vill inte träffas. Det är det som är så konstigt. Mm. Här var ju två på 1 miljon. Ja. Ironiskt om jag skulle vinna. Och två på tv. Jättekul om jag skulle vinna en tv här nu. Ja. Det får du sitta kvar till imorgon. Men som sagt, sen du var här sist så har du ju skrapat på ordentligt. Det var inte heller. Men hur har den här tiden varit då under det här experimentet som snart är slut? Den har varit extremt rolig och jag har fått så mycket kärlek. Alltså man pratar ju om näthat ofta. Men jag har ju fått 35 000 följare på Instagram och 31 000 på Facebook. Och jag har bara fått kärlek. Kanske var värt att du går 10 000 back då. Ja, exakt. Sista lotten, hinner jag med den också? Ja, om du är snabb. Okej, jag skrapar den snabbt. Snabbt som tusan. Så Steffo hinner göra en ordentlig ave här sen. Och då ska vi se. Torsk igen. Torsk igen! Alltså jag trodde, det här hjälpte inte. Vad ska jag göra nu? Nu har jag en lätt kvar bara. Håll ska du skrapa den då? Håll på den. Hoppet. Kan det ske? Ja. Men du ska skrapa den idag, eller idag, ja. Plötsligt händer det. Ja, jag vet spännande. Inte. Ingen aning. Det var udda.